var en internationell känd finsk konstnär som förnyade keramikkonsten i Finland. Men hon var också en blyg person. Hon ville inte prata om sitt eget konstverk. Men det finns ganska få modernister som har satt i lika mycket av sig själva, sitt eget liv, sina egna berättelser i sitt konst. Här i det här konstverket så ser vi tre olika generationer av kvinnor. Mormor, mor och dotter. Och de håller på att klippa håret. Här så tittar man först på unga flickan och spegelbilden. Detta är generationerna som samlas här och gamla golvuret också markerar tiden och det som generationerna kan ge vidare. Den här unga flickan är på väg att bli en kvinna och lilla dockan på marken är barndomen som hon ska lämna bakom sig. Rotbruk tog med vardagen, kvinnliga livet och hemmet i konsten som hon gjorde. Och om vi tänker på Finland då så var det efterkrigstiden där hemmet var en väldigt viktig samhällelig tema också.